Kära frisvänner, ja, jag ska tala om alliansfrihet ut och kärnvapen in. Kärnvapen som, och inte bara NATO, men som följer med NATO. Jag lärde mig ganska mycket under mina år som ansvarig för svensk freds- och nedrustningspolitik. Och som en av de tre kvinnorna, det vill säga Alva Myrdal, Inga Thorsson och jag själv, som ledde den svenska freds- och nedrustningspolitiken från 60-talet fram till 90-talets början. Men som flera har sagt här tidigare så kommer jag också att betona detta med alliansfriheten, vad den betyder för oss och för vår politik. Det har varit en väldigt framgångsrik svensk politik med alliansfrihet sedan flera hundra år. Och genom en skicklig utrikespolitik har vårt land fredats mot olika hot och mäktiga grannar. Och den politiken, säger regeringsförklaringen, gäller ännu. Sverige ska inte gå in i NATO. Men hur mycket är det uttalandet värt när man, enligt min uppfattning i vart fall, bakvägen för oss djupare in i NATO? Sverige bidrog tidigare med nästan 100 000 soldater i blå baskrar för FNs räkning i några av världens konflikthärdar. I fredsbevarande arbete. Fredsbevarande, det vill säga att gå mellan i en konflikt. På uppdrag av båda sidor och se till att man hittar lösningar. Inte att med vapen i hand försvara varken den ena eller den andra sidan. Alliansfriheten gav Sverige stort handlingsutrymme att agera i Förenta nationerna med olika nedrustnings- och medlingsinitiativ och göra vår röst hörd. Under många, många år så var Sverige med ett massivt stöd av tredje världens länder en stormakt när det gällde fred och nedrustning. Vi var faktiskt det. Vi hade ett massivt stöd i FNs generalförsamling av sådär 20-25-tal olika initiativ och förslag varje år. Och det var intressant därför att tredje världens länder litade på Sverige för våra värderingar skull. Mycket för Olof Palmes agerande bland annat när det gäller Algeriet. Men också för att vi besatt kunskap på väldigt många områden. Inte minst när det gäller kärnvapen, som ni kanske också känner till, så var vi på väg på 50-talet att skaffa, på den tiden hette det atomvapen. Och det var genom ett uppror i det socialdemokratiska partiet med kvinnorna tog strid emot svenska atomvapen. Inte ungdomsförbundet, utan kvinnorna. Under ledning av Inga Thorsson. Och tillsammans med många mycket framstående forskare, författare, kulturarbetare, så drev man det socialdemokratiska partiet så småningom till ett nej till atomvapen. Frågan om medlemskap i NATO har blivit aktuellt, bland annat efter att ÖB under vintern 2014 meddelade att vi kunde bara försvara oss i en vecka mot ett militärt angrepp och genom allt fler bindningar förresten också till NATO i olika avtal. Och när ÖB talar om en veckas försvar så var det uppenbart för att göra oss oroliga för Ryssland. Men vad är det som har gett Sverige fred i nästan 200 år? De här 200 åren motsvarar cirka 10 000 veckor. Och hur många av de veckorna skulle Sverige ha kunnat försvara sig militärt mot stormakter i vår närhet? Mer än en vecka? Knappast. Mot dåvarande stormakten Ryssland, därefter mot Preussen, sen mot Tyskland, därefter mot Sovjetunionen och sen Ryssland igen. Kärnvapenmakten Ryssland. Två världskrig bara under 1900-talet och ändå fred i Sverige. Freden berodde uppenbart inte på det militära försvarets styrka
utan på den neutralitet och alliansfrihet som dåtidens politiker i handling slog vakt om. Den alliansfrihet som nu ser ut att överges bit för bit. I en serie av avtal så har vi knutits närmare NATO. Först 1994 och 95 i Partnerskap för fred som tagits om. Jag var faktiskt med och beslutade det själv i Sveriges riksdag och var egentligen väldigt tveksam till det. Men övertalades av att det var ju så bra, därför att då skulle fienden, citat, Ryssland också finnas med i Partnerskap för fred. I mars 2011 förklarade NATOs dåvarande generalsekreterare, när han var i Stockholm, för att be om svensk militär hjälp till kriget i Libyen, att om Sverige bara lämnade in en formell ansökan att bli medlem, så kommer vi den att beviljas inom 48 timmar. Och det stämmer rätt väl med vad forskarna på Försvarshögskolan redan tidigare hade deklarerat. Skälet till svensk närvaro i Afghanistan var varken att skydda kvinnorna från talibanerna, att demokrati skulle införas eller knarket bekämpas, hur rimliga de här skälen än är. Skälet var att Sverige skulle visa upp sin kapacitet och att vilja ingå i NATO. Men hur var det med Sveriges deltagande i Libyen? Med salvelsefull röst talade man om att Sverige inte kunde säga nej när FN kallar. Det kan vi faktiskt. Det har vi gjort tidigare. Men framför allt så kan vi bestämma när och hur vi vill medverka. Om vi vill bygga skolor, sjukhus och satsa humanitära insatser, hade det varit fullt möjligt. Och Håkan Juholt sa ju först nej. Men när kända socialdemokrater, och jag kan gärna namnge dem för jag är förbannad på dem, Urban Ahlin och Jan Eliasson, angrep Håkan Juholt för den ståndpunkten och för det trycket, så ändrade han sig och medgav att svenskt flyg fick lov att spana och ingenting annat. Men framförallt så var det inte Förenta Nationerna utan NATO som bad Sverige delta. Det var NATOs generalsekreterare som bad om stridsflygplan och piloter till kriget i Libyen, inte Förenta Nationerna. Det var NATO som i en särskild resolution fick rätt att upprätthålla flygförbud över Libyen. Det var FN-beslut. Upprätthålla flygförbud. Nöjde man sig med att upprätthålla flygförbud? Nej, det gjorde man inte, och det vet vi. Fem tunga medlemmar av FN:s säkerhetsråds 15 medlemmar avstod från att rösta på den resolutionen. Brasilien, Kina, Ryssland, Tyskland och Indien. Inga oviktiga länder. Det här har sedan fått ganska oöverstigliga konsekvenser i Syrienkonflikten. För där lärde man sig nämligen från Kina och Rysslands sida av Libyenkonflikten att det gick inte att avstå, man måste säga nej. Sverige hade alltså mycket väl kunnat säga nej till NATO, som de flesta länder gjorde, bland annat Tyskland och Finland. Men det var inte bara militärerna och Saab som genast var villiga att skicka JAS-plan, utan också politikerna över en kam som stridsvilliga små pojkar. Var fanns sans och förnuft? Och visst är det bra att Gaddafi är borta, men konsekvenserna har blivit förödande för landet, som befinner sig i en total upplösning och kaos. Och är det då verkligen FN:s uppgift eller NATO:s att militärt gå in i varje land med diktatur och störta diktatorn? Det är i så fall en ganska stor uppgift. För av FN:s 193 länder så är bara 120 demokratier. Sommaren 2013 togs ytterligare ett steg när man beslöt att delta i NATO:s snabbinsatsstyrka.
Sverige deltog med 7-8 stabsofficerare när NATO övade sitt kollektiva försvar på den första övningen i Östersjöområdet. I november 2013 beslutades om svenskt deltagande i RPF, Respond Force Pool, där svenska plan öronmärks för NATO och att Sverige under 3 år ska bidra med 8 stridsberedda Gripenplan och piloter med 30 dagars beredskap. I augusti 2014 kortades den tiden till 48 timmar enligt en ny Readiness Action Plan. Så trappas det hela upp. 2014 öronmärkte Sverige till RPF 8 Gripenplan med markpersonal, cirka 120 personer, och ett minröjningsfartyg. 2018 8 Gripenplan med markpersonal och ett kompani från amfibieregementet. 2016 8 Gripenplan med markpersonal och en lätt mekaniserad skyttebataljon och så vidare. Ett formellt beslut ska tas om värdlandsavtal av riksdagen 2016 om hur avtalet ska regleras juridiskt och skattemässigt. Men värdlandsavtalet är inte en fråga om juridik. Det är fråga om politik. Den 27 juni 2014 beslöt den borgerliga regeringen att inleda avtalsförhandlingar om detaljerna i eventuell stationering av NATO-trupper på svensk mark under krig, övningar eller kriser. Och i slutet av augusti 2014, 2 veckor före valet, fattade den utgående borgerliga regeringen ett formellt beslut om avtalet. NATOs vapen, inklusive kärnvapen, skulle därmed kunna stationeras på svensk mark och då automatiskt bli ett mål för ryska kärnvapen. Att påstå att avtalen med NATO bygger på frivillighet och att Sverige i varje enskilt fall kan säga nej till viss medverkan är inte seriöst. Med tanke på den omfattande utbyggnad som måste ske för att Sverige ska kunna ta emot NATO-förband, lagra krigsmateriel och delta i allt mer gemensamma militära övningar. Vet politikerna egentligen vad de har gått med på? De viktigaste avtalen har alltid aviserats i semestertid och av Försvarsdepartementet, inte av UD som har huvudansvaret för säkerhetspolitiken. Enligt Dagens Nyheter den 15 juli i år, alltså under semestrarna, så ska nu värdlandsavtalet kompletteras med en rad hittills okända lagförslag som ska gälla även i kriser och vid krig. Bland annat för, och nu citerar jag, att kunna ge och ta emot militärt stöd från NATO vid kris eller krig i Sverige eller i närområdet. Slutcitat. Och det här, det ligger skrämmande nära ett artikel 5-åtagande, alltså det grundläggande skälet mot ett svenskt NATO-medlemskap. Och nytt är att även högkvarteret från NATO ska kunna sändas hit. Enligt min mening försvårar eller till och med motverkar den utrikespolitiken som regeringen säger sig föra. Detta motverkar alltså den utrikespolitik som regeringen säger sig föra. För att bedöma Rysslands agerande så bör vi påminna oss att NATO ensidigt utlovade Jeltsin 1997 och tidigare Gorbachev, det var Kohl i Tyskland, ett mycket försiktigt utländskt närvaro i de länder som gränsar till Ryssland och som önskade bli medlemmar i NATO. Tage har nämnt det här tidigare, men det tål att upprepas. Och den här återhållsamheten ändrades efterhand markant. En fortsatt expansion av NATO
i ryskt närområde har knappast en lugnande eller dämpande inverkan på Rysslands ledning. Och detta är en viktig faktor i diskussionen om konsekvenserna av ett svenskt NATO-medlemskap. Det är uppenbart att en allt starkare NATO-integration av Sverige kommer att leda Ryssland till att trappa upp sin militära förmåga och aktivitet i Östersjöområdet och göra den svenska alliansfriheten som gynnat oss väl under så lång tid inte längre trovärdig för Ryssland. NATO ägnar sig numera åt krishantering och där deltar ju Sverige redan. Så steget till ett fullt medlemskap skulle därför bli odramatiskt är ett av argumenten. Men det finns en omständighet som man håller tyst om och som man uppenbart inte vill tala om. NATOs kärnvapen. Vår aktiva politik för kärnvapennedrustning skulle skrotas. För NATOs kärnvapenpolitik är oförändrad även sedan tonvikten läggs på krishantering. De amerikanska strategiska kärnvapnen är den yttersta garantin för NATOs säkerhet. USA och därmed NATO håller sig med en doktrin om first use, första användning av kärnvapen, i strid med Sveriges inställning att kärnvapenmakterna ska förbinda sig att aldrig använda kärnvapen först och att aldrig använda kärnvapen mot icke-kärnvapenländer. Ökar då Sveriges säkerhet om vi går med i en kärnvapenallians? Sverige har sedan 1960-talet bedrivit en konsekvent antikärnvapenpolitik. Och vår grundsyn har varit att kärnvapen inte bringar någon säkerhet, tvärtom. Den som förlitar sig på sådana vapen blir mer utsatt för kärnvapenhot än den som inte gör det. Särskilt utsatta är stater som tillåter stationering av kärnvapen på sitt territorium. De blir betraktade som legitima mål för kärnvapenangrepp. Och den här grundsynen har påverkat Sveriges ställningstagande tack i en rad kärnvapenfrågor. Den aktiva antikärnvapenpolitik som Sverige förde och som gav oss ett massivt stöd och trovärdighet under många år i Förenta nationerna är inte möjlig att föra vid ett svenskt medlemskap i NATO. Vad får det för konsekvenser för Sveriges alliansfrihet om Sverige knyts fastare till NATO genom ett så kallat värdlandsavtal? Ja, enligt NATOs regler så deltar alla medlemmar i utformandet av alliansens kärnvapenpolitik. Det sker i Nuclear Planning Group. Där diskuteras kärnvapendoktrinens genomförande, uppläggningen av övningar och krishantering. Och en utgångspunkt för en Nuclear Planning Group är att de egna kärnvapnen förhindrar krig. Och därmed är det bra för den egna säkerheten. Sverige har hittills alltid hävdat att det förhåller sig tvärtom. Ska vi acceptera att garantin för vår säkerhet ytterst blir de amerikanska strategiska kärnvapnen och att vi dras in i ett för oss helt nytt strategiskt sammanhang? Enligt spridningsavtalet så får kärnvapenmakter inte överlåta några kärnvapen eller kontroll över dem till något annat land. Användningen av kärnvapen kan bara beordras av kärnvapenmakterna. Med andra ord, gärna utplacering av kärnvapen på svensk mark, men beslut om användning av dem har inte Sverige med att göra. Det viktigaste globala fördraget när det gäller kärnvapennedrustning är icke-spridningsfördraget. Sverige har hävdat att en utplacering av en kärnvapen till andra länder är oförenlig med artikel 1 i icke-spridningsfördraget.
Men kärnvapen finns i kärnvapenfria stater och kan avfyras därifrån. Och därmed utgår ett kärnvapenhot från dessa stater. USA har förklarat sig oförhindrad att använda kärnvapen mot varje angripare som USA menar är allierad med en kärnvapenmakt. Hur ska Sverige agera när frågan om utplacering av kärnvapen på vårt territorium eller i vårt närområde kommer upp? Och det är viktigt för oss som nu diskuterar värdlandsavtalet att veta att där finns inget undantag för kärnvapen inskrivet i värdlandsavtalet. Avtalet gäller såväl vid övningar, kriser som krig. Men som sagt, något undantag att Sverige inte ska ta emot kärnvapen vårt territorium finns inte i värdlandsavtalet. Sveriges riksdag svarade 1995 den internationella domstolen i Haag, citat, att den svenska riksdagen anser att användning av eller hot om användning av kärnvapen inte står i överensstämmelse med internationell lag. Något domstolen också senare fastslog. En förkrossande majoritet i Sveriges riksdag stod bakom det beslutet. Endast Moderaterna var emot. Hur mycket är det beslutet i Sveriges riksdag värt vid ett medlemskap i NATO där hot om kärnvapen eller användning av dem ingår i NATOs strategi? Som NATO-medlem blir vi associerad med världens största kärnvapenmakt och därmed legitimt mål för en annan kärnvapenmakt. Ger det Sverige större säkerhet? Några avgörande frågor borde ställas i den försvars- och säkerhetspolitiska debatten. För det första, hur värnas Sveriges fred bäst? Blir vi säkrare med ett svenskt NATO-medlemskap? Vad är kostnaderna med NATO-medlemskap såväl ekonomiskt som politiskt? De ekonomiska kostnaderna blir i det närmaste fördubblade, det vill säga 70-80 miljarder varje år. Men framförallt blir det ett obetalbart pris för förlorat politiskt förtroende såväl internationellt som regionalt. Sveriges politik när det gäller kärnvapen är oförenlig med NATO. Det handlar inte om att ta ett odramatiskt steg utan om att överge den kärnvapenpolitik som Sverige utformade efter ett starkt folkligt tryck på 50- och 60-talet och den alliansfria politik som hållit oss utanför krig i 200 år. Sverige blir inte säkrare med ett NATO-medlemskap. Tvärtom. Sverige bör återgå till den framgångsrika politik om gemensam säkerhet. Säkerhet kan inte uppnås på något annat lands bekostnad utan måste sökas gemensamt genom en uthållig och genomtänkt politik baserad på diplomati, förhandlingar, internationell och ekonomisk politik och inte på gevärskulor och kärnvapen. Sveriges uppgift måste vara att lösa konflikter, inte att utkämpa dem. Därför måste vi säga nej till NATO-medlemskap, inte bara i ord utan också i handling. Tack.